Fortfarande är allt lugnt och tyst här i Flädje. Tre grävmaskiner bakom mig här, de väntar på att sätta käftarna i den gamla betongbron över E6 mellan trafikplats Borgeby och trafikplats Flädje. Och fredag kväll klockan 18 så stängs trafiken helt av på E6 för att den här bron ska kunna rivas under helgen. Och öppnas inte igen förrän måndag morgon. En grävmaskin från vardera riktning kommer att hacka sönder betongbron med såna här bilningshammare. Och bitarna, de faller mjukt för att under till så ligger 1000 ton grus i ett en meter tjockt täcke som ska skydda E6-ans vägbana när bitarna ramlar ner. Orsaken till allt det här är att den gamla bron är för smal mellan bropelarna. I framtiden ska man kunna ha tre körfält i vardera körriktning och det klarar man inte med de gamla broarna. Claes Nilsson är arbetsledare på Svevia och jag frågade honom, vad är det svåraste med ett sånt här bygge? Det är väl vägen. Alltså, problemet med motorvägen är att vi har, under hela tiden har vi inte fått lov att stänga i princip. Utan vi har hela tiden fått dras med trafiken. Och det är väl det jobbigaste med ett sånt här projekt.